blev det dikt efter tal eller blev det prosa först, eller har den gått igenom, har boken gått igenom någon transformation? Ja, absolut. Det var väl inget ögonblick av ljus, men definitivt någon så här igenkänning att ja, men så här ska det vara, förstod jag när jag hade hittat den här rytmen. För att jag, när jag började se de här människorna för mig, så skissade jag många, ja, men många dikter och fragment och såna saker. Men sen, ja, det var när jag hittade den här berättande episka diktningen som det blev möjligt att berätta om dem på något sätt.